Jeg kan takke for råkningen litt at jeg sier noen år, og jeg vil takke morgen til jeg sier. Jeg takker for det, finner seg vekkene, og jeg visste jo at hvis jeg finner det ikke høy jeg vil i kveld, så jeg vil være stolt og glad. Og samfunnsferie er ikke til ødlån, det er som foreldre og som øynstaklinger går en bil fremover. Takk for det. Ja, det var samkomma. Jeg vil løpe at si tusen takk for det medkjenning som man har finnet i kveld. Man sier at det er egentlig rørende. Det er ikke forventet på min, men jeg hørte det også. Det var egentlig rørende, så men jo. Vad som jag vill säga är att det är faktiskt irriterande att man ska bruka snacka politiska orskor på att arbeta i några ting som faktiskt ofta är så självsökt. Det är inte fullvälde, kvinnerättende och österrätten som samkänt om. Jag ska inte så det, så här ska jag säga. Men jag visste sig att det finns som ganska mycket uppfattas som självsökt kunde ösa förändra öronen upp mot för öronen. Och det här har jag mål att döma om. Anders nämnde att det var hundratals av dessa bröd där muntet var uppskotten till 60 spelare. Det vet ju är det rätt. Faktiskt var det 600 läsarbröd i socialmum och 600 läsarbröd i dömena. Om det var så det var verkligen något som folk hade en mening på. Och meningen var äckliga starkare. Men det var inte att som målet var samtidigt. Vi triv inte. Det var akkurat som vi känner på utan väl vilja att Jesus, det var äldre och Jesus där hånden ut och det stilla. Det vill inte vi helt i öjt där vi är också lågt i mitten och helt viktigt att man måste men faktiskt är det vi stilla så igen. För inte som helt det här är nära som ska ältas aktor och sakta så jag man måste gå till Ireland så är man nästan annan men faktiskt är det överhuvudvis vi nära som helt det heter nära som man och att älta aktor här kommer inte pest här kommer inte läsa det är ju och när man är pastor av en sån uppskott så omsläckna så ber man nästan bara ja, jag ser att det finns hensel och jag nu var han som sitter ett också att man fram för från man undan och ta fattla till att man fyra människor där var resten var möte och det halvtid där vara. Och så sitter vi där ser man fram för skötnet att omsläckna så på debatten blev bara så hektisk och tassan att skriva var så tjeligt. Som nekta som var skriva. Men det flotte som till ser nu och det flotte på mörsk och det var vi som också skulle där inte gröj i att sätta upp här fram. Alltså vi visste det andra var att det var för att få sådana avsnitt som det faktiskt fick. Och det så skett det var så skilt det var 2 år som skulle in i diskrimineringsparagrafen och ta det. Och men det flotte hade mörst med ekviliatnek och tillta bättre. Man fick två som näka som att ha på åren och man får bojare. Och det alltid var äckliga bort och det Kvar du får vi bäst på som vi känner i kväll och det är lite tack som för men det var ett pejnäck som var vi i ötton som är och var och det ska fetches och östdöras vi. Ich minns det som skipar för rasten och jag minns du sitter där till 2025 där var det nog det var en vecka vi tillstod upp i Norrland till oss och så var det skruvan går man till man väckte inte. Och här var vi till den här fyrläsningen som gav folk som var här uppe en vita. Ofta kan du har vilja till ett annat, men du manglar grundgivningar som först du slått ner på mörsk. Men så här tror jag att vi filter vi vita. Så är det näckstärskare så har du ett näckstärskare anbud att flytta mörsk. Och det här som jag alltid gör det här att
Han har rast han gjør det, du fikk noen ekvile gode, men det var noen ekvile gode fyrlesere fra folk som var professionelle, som hadde vært videre vattnet ute i høymen, så som hadde noen fyrlesere som var ekvile gjevende. Og det har jo gjort det at debatten gjør det at mål til sørst ble samtidig. Og det var en større motstøve i møte døyt i rett, det ser man fra leserbrøvnen, men så jeg synes jeg at det var også rettlig også innenfor samkommer og kyrkje, så ringte til oss, som ikke ville være navngivet, men bør oppholde fast. Altså motstøvene som kom til virke øyelig sterk, her var det også de som virkelig ville bli til fast. Og det har alltid vist og lykkevel at vi kjenner ikke en fyrtøk samtidig kanskje være sterskere og mest sterskere enn man kan være ferdig om. Og jeg har også vært av et løfting, nå var det godt nok bare 16 som var 4, og resten 15 var møtet, da var det 22 tingfolk. Alt om 15, tog jeg også påholdt at større parst av dem bør bli at jeg kunne kjøke noen. Men de skulle være floksdisponere, og de oppsvettene at det var ikke politisk og så videre, at det kunne vite så videre. Så jeg har alltid undertrykt av fyrtøk samtidig ganske mest større enn man gjør seg ferdig om. Og det halte jeg ekkert godt, så halte jeg fram, bare spiller retten til, jeg kommer bit by bit, ikke så kjøkt som tid og yngst. Så politiska skipan en ekkert tung og svøyn kommer i, men hun flytter seg hvis man har folk som arbeider for den retten som tid til å oppår. Takk for det, og fremadrettet godt for det.